Eftersom skotarens jobb ofta är utspritt över ett stort område är det bra om du lär dig att se körningen från ett helikopterperspektiv. Då slipper du till exempel riskera att hamna med fullastad maskin där det inte går att köra. Och på det sättet orsaka markskador eller förlora tid. När du i förväg har en bra uppfattning om hur mark- och virkestillgång ser ut på de olika områdena på trakten kan körningen flyta på utan störningar. För att veta var du ska börja är det bra att titta på trakten från det här perspektivet. Eftersom det inte går i praktiken får du istället nöja dig med att se det så här och sen använda din erfarenhet och fantasi. Jag brukar tänka på att jag hela tiden ska köra bort det virke som jag har minst nytta av att det ligger kvar ute på trakten. Det gäller att skota så att du fraktar virket på vägar med bra bärighet och i riktning mot avläggsplatsen. Om du på den här trakten börjar köra fram virket från det östra området har du tagit bort möjligheten att nyttja det virket som påfyllnad när du senare ska skota från den västra delen. Genom att istället köra fram det här virket först kan du vid behov åka in och fylla lasset härifrån när du på slutet av en väg i den västra delen bara fått ett halvt lass. Om du på den här slutavverkningen startar norrifrån blir resultatet att du inte kommer att få möjlighet att välja alternativa vägar eftersom virket från vägarna nedanför fortfarande ligger kvar. Om du istället startar från söder får du chansen att korta körsträckan eller byta väg om framkomligheten eller bärigheten är bättre efter vägen bredvid och då utan att behöva förlänga sträckan som blir fallet om du börjar från norr. Det är viktigt att försöka se trakten ur ett helikopterperspektiv och använda den lösning som passar bäst för varje enskilt område. När du kan planera avläggen så att du får möjlighet att skota vartannat lass till två olika avlägg kan körningen bli mycket effektiv. Som här. Eller här. Men tänk på att systemet att skota vartannat lass mot olika avlägg bara lönar sig när mer än hälften av sträckan mellan avläggen krävs för att få fullt lass. När mindre än halva sträckan krävs är det bättre att skota mot ett avlägg i taget.